Ja. Always. You. Stay with me, Sam Smith. Lilleman. Pappa kom hem. Vet, 1986, det var då jag föddes. Sång för pappa gällde det att glaset höjdes. Festdagen där var fredagar. Den plattan, jag kan hela låten fortfarande. Skriva en duett med Miley Cyrus. Skulle vara intressant. Hej, Robin Stjernberg här och jag är gäst i podden Hitfabriken med Fredrik här. Och du hittar avsnittet på Spotify, Acast och iTunes. Listen!